Har du någonsin undrat om fruktkorger eller massage på torsdag egentligen har någon effekt på motivationen? Eller hur är det med en snygg kontorsmiljö? Eller är det bättre att ge högre lön? Eller är det bättre att ge mycket uppskattning? Hur förhåller sig olika motivationsfaktorer till varandra? Vi kommer att titta lite på det här idag i den här videoklippet. Vi kommer att titta på en modell som kallas för Hertzbergs tvåfaktorsmodell. Hej, jag heter Kelly Odell på Astakan strategisk utbildning. Och Hertzberg-modellen, som oftast kallas för Hertzbergs tvåfaktorsmodellen, tittar på två grupper av faktorer som har påverkan på motivationen. Och Hertzberg var en amerikansk forskare, så vi uttrycker det Hertzberg. Och han sa att det finns motivationsfaktorer som han kallar hygienfaktorer. Och en annan grupp som han kallar motivationsfaktorer. Vi börjar med att titta på det som Hertzberg kallade för motivationsfaktorer. Motivationsfaktorer är de delar av arbetet som ger medarbetare en inre motivation och tillfredsställelse. Exempel på motivationsfaktorer skulle kunna vara att få prestera, att få uppnå mål, få erkännande för vårt arbete eller ta ansvar för större uppgifter eller kanske karriäravancemang och personlig tillväxt. Genom att fokusera på att tillhandahålla dessa motivationsfaktorer kan organisationer öka medarbetarnas engagemang och arbetsglädje. Nu tar vi en titt på det som Hertzberg kallar för hygienfaktorer. Hygienfaktorer är de grundläggande aspekter av arbetsmiljön som inte nödvändigtvis leder till motivation, men som kan orsaka missnöje om de inte är tillfredsställande. Exempel på hygienfaktorer skulle kunna vara arbetsvillkor som lön och förmåner. Det kan vara relationer på arbetet. Det kan vara olika typer av företagspolicies, anställningstrygghet, även ledarskap och ledning. Om den är bra eller dåligt så kan det betraktas som en hygienfaktor. Och genom att se till att dessa hygienfaktorer är uppfyllda kan organisationer undvika att medarbetare blir missnöjda och demotiverade. Vad Hertzberg säger är att det finns en relation mellan de här hygienfaktorer och motivationsfaktorer. Det vill säga att om hygienfaktorer inte är uppfylld så spelar det ingen roll om man har jättebra på motivationsfaktorer. Grundläggande är att först se till att få hygienfaktorerna på plats och sen kan man börja jobba med de mer övergripande motivationsfaktorerna. Låt oss ta en titt på samspelet mellan hygienfaktorer och motivationsfaktorer. I den här grafiken så har vi längst sidan motivationsfaktorer och längst botten så har vi hygienfaktorerna. Tänk nu den första rutan där vi har både låg motivationsfaktorer och låg på hygienfaktorer. Detta är kanske det absolut sämsta situation man kan ha. Medarbetare är omotiverade och har frustration och mycket klagomål. Och det inte säger något annat än att det här är det mest lågpresterande ruta för verksamheten. I den nästa ruta så har vi en verksamhet som har hög på hygienfaktorer men låg på motivationsfaktorer. Här har vi inte mycket gnäll och inte mycket klagomål, men medarbetare är inte motiverade. Målet med arbetet i den här verksamheten är framförallt bara få lön. Och folk kommer att göra så lite som krävs för att de ska få ut sin lön i slutet på dagen. Den tredje rutten jag vill titta på är just det här där man har hög motivationsfaktorer men låg på hygienfaktorer. I en sån verksamhet, ja, medarbetare är motiverade av arbetet, men de har många klagomål. Även om arbetet är stimulerande och utmanande, men om de andra saker, om löner och arbetsförhållanden ligger efter, så kommer det inte vara topprestationer i alla fall. Den sista rutten i modellen är den rutten där vi har både hög motivationsfaktorer och hög hygienfaktorer. Det här är den optimala situationen där anställda är starkt motiverade. Och det innebär inte att de aldrig klagar, men klagomålen är väldigt konstruktiva. De alltid pekar på utvecklingsmöjligheterna och driver på att verksamheten ska vara bättre. Många kanske sitter och tänker att
det här med Herzberg låter väldigt lik något annat som de flesta av oss haft kontakt med, nämligen Maslows behovstrappa. Och det stämmer ganska väl, för Maslow också beskrev att vi har ett hierarkiskt förhållande i olika typer av behov som vi har. Det finns grundläggande behov som fysiologisk behov och trygghet, och det finns mer high-level behov som självförverkligande och självkänsla. Herzbergs två faktorer passar ganska väl ihop med Maslows trappa, där de hygienfaktorer som Herzberg beskriver passar ganska väl in med just det här med grundläggande fysiologiskt behov och behov av trygghet och sånt. Medan de mer motivationsfaktorer kommer upp i de högre delar av Maslows trappa med gemenskap och självkänsla och självförverkligande. De av er som har haft kontakt med oss på Astrakan tidigare vet att vi jobbar mycket med en annan teoribildning runt motivation som heter self-determination theory, eller oftast i Sverige kallas bara SDT. Och self-determination theory också har en viss relation till Herzbergs tvåfaktorsmodell som jag tänkte ta upp. Kort sagt så self-determination theory delar upp motivation i intern och extern motivation. Self-determination theory har också beskrivit ett antal motivationsfaktorer som har en typ av hierarkisk relation till varandra. I lägsta nivån så har man belöningar eller undvika straff. I nästa nivå har man att undvika dålig samvete eller skuldkänslor eller att behålla en känsla av självaktning. Nästa nivå handlar om att det är viktigt för oss personligen. Det är någonting att vi vinner något på det. Eller som vi ofta säger på engelska, what's in it for me? Nästa nivå, att det stämmer med våra värderingar och stärker min självkänsla och identitet. Sen kommer vi in i de faktorer som är lite mer internorienterade. Och där till exempel att jag har ett eget intresse. Eller ger mig en viss känsla av att jag gör någonting bra. Det nästa är att vi känner att vi utvecklas, och sen sist att vi faktiskt njuter och får nöje av någonting. Så här igen har vi en typ av hierarkisk relation mellan de två olika intern och extern motivation. Så låt oss se hur det kan förhålla sig till Herzbergs modell. I den här bilden så ser man Herzbergs hygienfaktorer i botten på bilden. Och ovanför så har vi self-determination theories uppdelning av intern och extern motivationsfaktorer. Och det här tror jag är ett ganska bra sätt att tänka på det. För self-determination theory utvecklar motivationsfaktorer lite mer, kanske lite mer detalj än Herzbergs modell. Så på det här sättet får vi en tydligare synsätt på vad de där faktiskt motivationsfaktorerna är. Men det intressanta är att komma ihåg att om vi inte har hygienfaktorerna på plats så kommer vi inte få egentligen den avkastning på motivationsfaktorerna som vi egentligen vill ha. I viss utsträckning, om hygienfaktorer är tillräckligt dåligt, så kanske man inte får mycket alls utav sina ansatser för att skapa en god motivationsklimat. En sak man behöver påminna sig om när det gäller Herzbergs modell, och speciellt i förhållande till hygienfaktorerna, är just att medan resonemanget är säkert universellt, och det vill säga att det är tillämpbart på oss människor var vi än befinner oss i världen eller i våra liv, men det kan ändå vara lite olika beroende på vilka förväntningar vi har. Om vi tänker på människor för 150 år sedan, de förväntningar de hade på sin arbetsmiljö var säkert mycket lägre än de förväntningar vi har på vår arbetsmiljö idag. Så att det går inte att säga att det är en viss exakt sätt av åtgärder man gör för att skapa den här hygienfaktorer. Det kan bero på vad man jobbar med. Det kanske beror på kulturellt, var i världen man jobbar med, vilka förväntningar man har på sin arbetsplats. Så det går inte att göra bara en lista som gäller universellt, att de här grejerna är nycklar till framgång när det gäller hygienfaktorer. Man måste anpassa igen, kanske nationellt, i Sverige kanske har ett perspektiv, men också kanske från verksamhet till verksamhet. Och låt oss inte gå förbi det här med förväntningar för fort. För att det är faktiskt betydligt viktigare än man kanske tror, och speciellt när vi tänker på hygienfaktorer. Om man tittar på forskningen på senare år
när det gäller lycka, happiness, det som gör oss människor glad och lycklig, så en sak framträder väldigt starkt, och det är just det här med förväntningarna. Det visar sig att det inte alltid så att det är våra omständigheter som gör oss gladare eller mindre glad. Det är våra omständigheter i förhållande till våra förväntningar. Om vi går in i en romantisk relation med någon och vi har förväntningar att de ska fylla tomheter i vår själ. Om vi har förväntningar att de ska vara på ett visst sätt eller vi ska vara på ett visst sätt tillsammans. Och det inte blir så kan vi bli missnöjd med relationen. Men det kanske inte var relationen som var fel, det var kanske våra förväntningar på relationen som inte var rimliga eller realistiska. Samma sätt, om vi går in i ett arbete och vi har förväntningar på vårt arbete som arbetet inte kan eller villig att uppnå, så kan vi bli missnöjd med ett arbete. Men kanske inte för att det var egentligen fel på arbetet eller på de omständigheter på arbetet, men för att vi hade andra förväntningar. Tänk till exempel att man tycker att man har en bra lön tills man hör att någon annan kanske har ett liknande jobb på ett annat företag eller möjligtvis på samma firma har lite mer. Det är inte så att min lön blev sämre, men mina förväntningar ändras. För jag tänker, aha, kan de få det? Varför kan inte jag ha det? Så att jag kan vara missnöjd med en lön som jag tidigare varit nöjd med på grund av att mina förväntningar ändras. Eller som jag ofta skojar om och säger att det är mycket lättare att börja ha fruktkorgar på jobbet än det är att ta bort dem. När man inte har dem och får dem, då ser man det som en lyft. Man tycker att det här är jättebra. Det var utöver mina förväntningar. Det var någonting positivt. Men när man har haft det i flera år så är det inte längre den där lyft. Nu är det en del av mina vanliga förväntningar. Och skulle det komma någon anledning med ekonomiska svårigheter för företaget någonting att vi tar bort det, då har jag sämre än vad jag har blivit van att förvänta mig. Så det här med förväntningar är superviktigt när vi tänker på de här hygienfaktorer. Vad är det rimliga att förvänta oss av vårt arbete? Och här, förutom att jobba med att skapa goda miljö med goda hygienfaktorer på arbetsplatsen, kanske vi vill också sitta ner och prata med varandra om vad vi har för förväntningar på vårt arbete när det gäller de här hygienfaktorerna. För att om vi pratar ihop oss så kan vi sätta mer rimliga nivåer på våra förväntningar. Och vi kan ha gemensamma förväntningar så att inte någon har förväntningar som är här och någon som har förväntningar här. Att vi sätter en rimlig gemensam förståelse för våra förväntningar. Det finns många organisationer som har tillämpat Hertzbergs teorier för att jobba med motivation och engagemang på arbetsplatsen. Och gör man det, lägger man en tung fokus på både hygienfaktorer och motivationsfaktorer, så kan man se en rejäl ökning i engagemang och prestationer i verksamheten. Min tips är kanske också inte bli religiös med en modell eller en annan. Genom att kombinera Hertzbergs tankar med self-determination theories resonemang och kanske en stänk av Maslow, så kan man komma upp med en mer omfattande bild av hur man ska jobba med engagemangsfrågor och arbetsglädje. Som med de flesta modeller som vi jobbar med på Astrakhan, så brukar vi rekommendera att man inte bara gör dem en gång. Och det stämmer verkligen på Hertzberg. Vi ska inte plocka fram Hertzberg en gång och ingen mer. Vi ska upprepa det. Vi ska kontinuerligt mäta hur verksamheten mår i förhållande till Hertzbergs modell. Och fundera på vad kan vi göra för att få det bättre. Verksamheter som jobbar på det här sättet kan se en tydlig ökning i deras prestationer. Hertzbergs modell är en kraftfull verktyg som hjälper oss att skapa engagemang, motivation och arbetsglädje. Jag hoppas att du har fått stor glädje av den här videon. Är du nyfiken på mer så gå gärna in på vår hemsida på astrakhan.se där vi har en mängd olika modeller, verktyg, artiklar som kan hjälpa dig att förstå hur du jobbar med motivation och engagemang i arbetsplatsen. Eller kanske vi ses på någon av våra kurser. Jag hoppas att vi ses snart. Tack så mycket.